33 bollen så Sanna Bernt och sen så är ju Johan då från Knockouts med som han sitter redan med i gitarr. Hur känns det? Det känns sjukt bra. Det är fan känns det som Bob Dylan liksom. Ja. Det var jävla blåsmunspelet där. Men jag sa att jag kunde lugnt efter här till er. Ja, absolut. Ja. Det tar vi efter. Du vet det, Knockouts är ju klar för mig med att åka med på kryssningen. Det ska bli fint det. Ja, det blir skitroligt. Fullställd. Det är ju fullställd med Knockouts oftast. Ja, det är ju det. Det är ju jämnt det hela på sig. Mats Drugge från Slits var här och toppar ju er jävligt högt. Ja, det, han verkar vara en vänlig prick tycker jag. Du har inte träffat någon gång? Nej, jag har inte det. Jag brukar hålla med sitta hemma och spela gitarr istället. Jag trodde det var din farsa för en sekund. Han sa att du var typ Sveriges bästa gitarrist. Så tänkte jag att du var släkt. Jag har hört att han gillar hur jag spelar gitarr och det är ju jävligt kul. Men du är ju en flink kille. Du är liksom lite såhär... Ja, lite sådär... Ibland. Ja. Inte vid den här tiden då. Men... Nej, men det får vi se. Det vill vi köper den här Bob Dylan-grejen. Ja, vi köper den just nu. Men Johan, du ska köra en Knockouts-låt i alla fall. Absolut. Vilken blir det? Kör Hit for the Hunted, första spåret på skivan lite akustiskt. Ja, du är välkommen. Dra på bara. Absolut. Ja! Snyggt!